And this place is beautiful. The climate, the trees, and the entire atmosphere makes it more beautiful. So that's why we wanted to shoot here. För första gången någonsin spelas just nu en indisk Bollywood-film in i Skåne. Sydsvenskan var med en eftermiddag när man spelade in på Fridhemsborg vid Ribersborg i Malmö. The conditions are lovely. It's a tad cold just now, so which gets a little difficult sometimes because we in India are not used to so much of cold, especially in Bombay. But otherwise there seems to be there's nothing. I love the people here. I love the place and I wish I could live here. De 40 indierna filmar intensivt under 2 veckor i Skåne. Ystad, Österlen, Lund och Malmö besöks, liksom slotten Häckeberga och Brams Gunnarstorp. Det som är så kul med den här inspelningen är ju att vi har kunnat visa väldigt mycket av säger de väldigt kända skånska turistmagneterna som vi inte ser så ofta i svenska produktioner. Men här när det är en utländsk produktion så kan vi visa upp allt det vackra vi har i Skåne och de är helt överförtjusta i alla de här miljöerna. Den indiska filmen heter 1920 Evil Returns och är en uppföljare på skräckfilmen 1920 som kom 2008 och som är förvillande lik klassikern Exorcisten. Bollywoodstjärnan Aftab spelar huvudrollen och han är van vid att filma utomlands. I've shot a lot in Europe, in the US, in the UK, in Australia, Singapore, Hong Kong, everywhere, Thailand, but not in Sweden. I've shot in Spain, shot in Italy, shot in Austria, shot in Switzerland, shot in Romania, but I have not shot in Sweden. So I was looking forward to coming here. Action, make a pot up there. Action.